Ja, unsere Kanoten kann ich auch noch vorstellen. Skruvade upp volymen strax. Jag gav honom en nervös men kände att du var dags. Så jag ringde till helgen, så jag firade bra. Ja, jag vet sen nu vet att du precis var det jag var. Hur gammal man sover, du visste det då. Men att du faktiskt kan du få ner dit. Det är extra jag tror du, du skrev i mitt ord. Som alla var slut. Men sen fann jag utanför bakom en kruta.